Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrian. Jag ska gå igenom geometri och bevis. Innan vi går till bevis så är en bok gick de igenom några definitioner. Och en av de definitioner som de har heter sidovinklar. Sidovinklar är när ni har 180 och delar man den i två. Eller i 3. Där summan är hela tiden 180. Så även om jag har så här. Delar jag den i 3. Så den plus den plus den. Är fortfarande 180. Då heter den sidovinklar. Vertikalvinklar heter den när ni har 2. Jag brukar säga saxen. Till exempel en sax. Alltså. Den här och den där är lika. Okej, okay. De är motsatta vinklar. De är lika. De heter vertikala vinklar. Det vill säga även den här och den här är också lika. De är också vertikala. Alternat vinklar pratar man om ni har 2 linjer som är parallella. Hoppas att parallella betyder att de kommer aldrig att träffas. Sen om jag ska göra en till linje som skulle korsa båda linjerna då. Då har jag den här linjen, vinkeln och den här vinkeln. De är lika. De heter alternativa vinklar. Varför det? Därför den här. Och den här. Allihopa dessa är likadana. Så jag hoppas att du ser kopplingen mellan den här. Vertikala vinklar och alternativa vinklar. Så om jag kallar den här för A och B. Det vill säga A är lika med B, är lika med I, är lika med V. Det är därför att de har lagt bara de två där då. Det kommer därifrån. Nu är vi redo kanske att gå och definiera vad är en sats. En sats är en matematisk påstående. Ett matematiskt påstående som kan bevisas. Så länge det är en sats som vi måste bevisa. Och bevis heter den när vi ska bevisa den. Okej, första satsen som vi ska gå igenom. Vinkelsumman i en triangel är 180. Förut så klippte vi och klistrade förra gången. Nu ska vi bevisa algebraisk. Okay? Jag kommer att använda den här tanken. Alternat vinklar och vertikal vinklar. Det kommer jag att använda. Jag ska bara förbereda. Här är triangel som vi har nu. Jag ska bara förbereda. Som ni har sett nu här så har jag förlängt bara sidorna för den triangel som vi har haft innan. Och jag gjorde att jag ritade en till linje som ska vara parallell med L2 har jag skrivit där så att den skulle se ut som vi har haft här i definitionen för alternativa vinklar. Vi kommer att använda den så att till exempel här nu då, om jag kan kanske markera den här A till grön, det är exakt samma den här som den här vinkeln. Alternativa vinklar är de. Om jag kallar den för A är x. Och sen har vi C där. Denna vinklar på den här är här. Och vi kallar den för I. Okej. Okay. Så det vill säga. Om jag skriver nu då. Har vi x. Är där med B. Är där med I. Är lika med 180 grader. Det vet vi redan, därför att den ser ut så här. En halv cirkel, eller halv varv. Det vill, och sen vi måste deklarera att A är lika med X. Och sen vi har I, eller C är lika med I. Och då tar vi den här, tar vi A, X är A, och där med B. Och därmed C är lika med 180.
Så satsen här är vinkelsumman i en triangel är 180, det vill säga a plus b plus c, det är påståendet ju, är lika med 180 grader. När man har bevisat den, om man skriver här bevis, när man bevisat den, det skriver man under vilket skulle bevisas. Så det är nästan som att ni börjar bevis och ni skulle sluta vilket skulle bevisas. Så att ni är redan klara med bevisföringen. Okej, ska vi titta på nästa sats då? Här är ett annat. Vi skulle visa att formen A är lika med höjden multiplicerar A plus B dividerat med 2. Gäller för en fyrhörning med två parallella sidor, alltså parallelltrapets. Skulle man bevisa den, så man kan göra dubbelt istället. Så att vi har... Nej, förlåt. Det var fel. Så vi har dubbelt där. Så den här ser det ut som parallelogram istället. Och det här är A. Och det här är B. Hoppas jag att ni förstår det. Den här förlänger jag. Här är den nu. Den längre är B. Den kortare är A. Så. För att räkna arean på den här är lika med A addera med B. Basen alltså. A addera med B. Och det är med H. Så. Men vi har bara hälften där. Så det vill säga A är lika med A plus B multiplicerar med H dividerat med 2. Det är bara hälften. Så vi behöver, därför vi har dividerat med 2. Ett till exempel som de har använt i er bok är visa att en tredjedel av figurens area är färgad. Så vi skulle titta. De som är hela skriver vi här. Hela. Tvärtom. Vänta. Jag gör så här. Arean av det hela då, skriver jag så. Då har vi 2a som är basen, multiplicerar med. Vi har 1, 2, 3. 3a som är höjden. Så har vi 6a upphöjt till 2. Men den som är area av färgade. Så har vi den triangel, så har vi 2a, multiplicerar med 2a igen, dividerat med 2. Alltså basen gånger höjden, höjden är 2a, och hit bara, dividerat med 2, därför den triangel. Så har vi, den här blir 1, så har vi bara 2a upphöjt till 2. Vi skulle bevisa, så har vi delen av det hela. Delen är det färgade, så har vi 2a upphöjt till 2. Och hela är 6a upphöjt till 2. Så har vi. Den här blir 1. Alltså a upphöjt till 2 dividerar med a upphöjt till 2. Sen om vi förkortar det med 2 så får vi en tredjedel. Så fråga är, visa att en tredjedel av figurens area är färgade. Det har vi redan bevisat. Det är lite svårare den här nu, geometri och bevis. Jag ska gå igenom alla frågor i boken. Så att ni får hjälp där när det är lite knepigt. Ha det bra.